Jag har så länge förundrats över människors vilja att förändra min musiksmak på ett sätt som jag tycker ter sig ganska märkligt. Det verkar precis som att många tycker att genom att många gillar en låt så ska det vara någon slags bevis på att även jag ska gilla den låten. Det här tycker jag är ett urbota idiotiskt sätt att tänka. Jag menar, jag tycker ju som jag tycker. Gillar jag en låt, då gillar jag den låten. Gillar jag en film, då gillar jag den filmen. Gillar jag en radiostation, då gillar jag den radiostationen. Eller gillar jag ett tv-program, då gillar jag det. Och tvärtom alltså. För jag menar, om jag inte gillar en låt, då spelar det ingen roll om det finns 100 000 andra människor som gillar den låten. Min smak förändras inte på grund av att de 100 000 tycker att den är bra. Och det är exakt samma sak med tv-program, radiostationer, filmer, precis vad du vill inom media, kultur eller någonting sånt. Jag menar, jag tycker inte att en tavla är snyggare bara för att den hänger på Louvren i Paris och är värd 100 miljoner euro. Det förändrar ju inte mitt tyckande om tavlan. Jag tycker den är lika skitful för det. Ett bra exempel var faktiskt Loreens låt Euphoria. Första gången jag hörde den då tyckte jag, fy fan vilken skit rent ut sagt. Ja, döm om min förvåning när jag märker att låten går vidare till final i svenska Melodifestivalen. Sen går jag och vinner hela Melodifestivalen. Aha. Och sen i Eurovision, när jag fortfarande inte tror på låten, då går jag och vinner hela skiten. Som ett brev på posten då så fick jag inlägg på Facebook som skulle ändra min åsikt om låten. Jag menar, jag tycker fortfarande att Loreen Euphoria är en av de absolut sämsta låtarna som har släppts i modern tid. Det gör ingen skillnad alltså. Om varenda människa i Europa gillar den låten, jag är en ensam människa som inte gör det i så fall. Alltså, sanningen är ju den att jag vet att det finns folk som inte alls gillar min musik eller Platinas musik. Hur skulle det se ut om jag sprang runt och visade dem att det finns 1000 andra människor som gillar det och på grund av det så skulle de helt plötsligt bara börja gilla våran musik? Det funkar liksom inte så. Jag kan liksom inte få någon som inte gillar min musik att helt plötsligt börja gilla den för att 10 000 andra kanske gillar den. Det enda sättet för mig att få folk att gilla min musik är att börja göra sån musik som de gillar. Och samtidigt så är det ju så att vi lever i en fri värld. Vi kan lyssna på vilka låtar vi vill. Vi kan lyssna på vilka radiostationer vi vill. Vi kan titta på vilka tv-program vi vill. Så varför hålla på och tjafsa om det här med folks smak egentligen? Jag menar, jag tycker som jag tycker. Du tycker som du tycker. Naturligtvis, då har du full rätt att göra för mig. Vi behöver inte ha samma åsikt om musik, film, kultur, whatever. Vad tycker du? Har jag fel så skriv en kommentar. Det här diskuterar jag gärna. Gillar du videon så klicka tummen upp. Gillar du den inte, klicka tummen ner. Alla reaktioner är välkomna. Jag tackar för mig.